Så, det blev tyst i salen. Välkomna, god morgon ska jag säga. Välkomna hit till Stockholm Business Region och Invest Stockholm. Som det heter nu, Torbjörn. Torbjörn, han jobbar här. Det är vår kompis på Invest Stockholm. Jag heter Gunnar Ingedal och jag representerar Automation Region som tillsammans med Invest Stockholm gör de här frukostmötena här ungefär en gång i månaden. Och idag ska det handla om någonting som är väldigt spännande och som för många kanske känns lite nytt och lite ovanligt och lite knepigt hur man ska ta sig an. Det ska handla om hur man kan utveckla sina verksamheter, sitt företag tillsammans i samverkan i FOI-projekt, i forskning och innovationsprojekt. Vi har en agenda för dagens möte som ser ut så här. Först ska ni få veta lite om Automation Region lite snabbt och lite om Invest Stockholm. Sen kommer Micke Joki från Eskilstuna Elektronikpartner som kan vi säga är proffs på det här med att jobba i FOI-projekt. Han vet hur den slipstenen dras både fram och tillbaka. Så det, han ska berätta för oss om det. Det ska bli väldigt spännande. Så han jobbar tillsammans med lite olika parter. Två av dem är här idag. Vi har MITC som står för Mälardalen någonting. Det får Niklas berätta om själv. Och sen har vi Magnus som är programchef för smartare elektroniksystem och som är en av de parterna som kan hjälpa till med så kallade utlysningar och göra det möjligt att söka medel för utveckling av sina verksamheter. Sen ska vi hinna mingla lite grann på slutet också, dricka mer kaffe, byta visitkort och göra bra kontakter med andra. Automation Region, ja vi jobbar i triple helix, eller vi ska göra om den här bilden, vi jobbar i quadruple helix numera. Vi har civilsamhället med oss också. Vi jobbar med samhället, akademin och företagen. Vi hjälper dem att hitta varandra. Vi bygger korsningarna på de här motorvägarna så att folk börjar prata med varandra. Det är vår uppgift. Vi satte igång för snart 10 år sedan på initiativ av ett antal stora företag borta i Västerås. Ingången var då att det handlade om att hur ska vi kunna få folk som jobbar med oss och som jobbar med industriell automation i framtiden. Jo, vi måste kontakta den akademiska världen, högskolorna, universiteten och jobba mer i samverkan med dem. Och sen har åren gått och det har funkat bra. Nu jobbar Automation Region inom ett antal områden. De första åren handlar om de vänstra rutorna, kolumnerna här. Det handlar om industri, process, tillverkning, verkstäder. Det handlar om energi, smarta elnät och så vidare. Allt eftersom den så kallade digitaliseringen rullar in här över oss och över Sverige och över världen så pratar vi också väldigt mycket mer om samhället. Det är för oss nya parter som knackar på dörren och säger ja men ni kan väl hjälpa oss, vi jobbar inom vård, inom hälsa, vi jobbar inom gröna näringar eller infrastruktur eller smarta städer och sånt här. Så att det här hänger ihop allt mer. Vi har ett goda exempel på där automationslösningar från vården används inom de här områdena, inom sjukhus, inom infrastruktur och så vidare. Och vi jobbar i 4 områden. Vi är väl ungefär 130 medlemmar, medlemsföretag, organisationer i Automation Region idag. Vårt huvudfokus, vår ledstjärna är just samverkan och det är det vi ska prata om idag. Vi har grupper utav våra medlemmar, medlemsföretag som jobbar med kommunikation, kompetens, affärsutveckling och dagens huvudtema forskning och innovation. Och vi gör aktiviteter, vi gör sådana här frukostmöten, vi gör mässor, konferenser, ser till att på olika sätt knyta ihop folk som man börjar snacka med varandra och göra saker ihop.
Vi har också glädjen att från förra våren så har vi blivit en av Vinnovas linväxtvinnare. Det är vi väldigt stolta för. Och det innebär att vi har en bra finansiering 10 år framöver. Vi har vuxit ifrån 2-3 personer till att idag är vi närmare 10 personer som jobbar med det här, och vi ska bli fler. Vinnova, ja, det är ju Sveriges myndighet för just innovation. Och det är där de som möjliggör att vi kan hålla på med det vi gör. Vi och andra, vi får ta del av de medel som kanaliseras ut via Vinnova för att göra bland annat det vi gör idag. Så det är väldigt spännande. Vi har som sagt en väldans massa medlemmar, de hittar ni på vår hemsida. Och vi gör massa saker. Det här frukostmötet kommer att upprepas ungefär som det görs idag, den 7 februari i Västerås. Och då har vi fyllt på det med något som vi kallar för en do-tank, eller en liten proffsledd workshop kring det här temat. Så frukostmöte i Västerås 7/2, ungefär så lång tid som idag, och sen en timme till med en do-tank då vi ska ge det möjligt för intressenter att snacka lite djupare in i det här med hur ska jag kunna dra nytta av det här med att jobba i FOI-projekt. Om en månad, 8 februari, då har vi nästa frukostmöte här i Stockholm. Då handlar det om gamification. Det är ni. Då kommer Susanne Timsjö som är ansvarig för projektet PIA, processindustriell IT och automation. Hon finns i Västerås, jobbar med SIX där. Hon ska berätta om hur man kan använda spelvärldens möjligheter med allt ifrån grafik till häftiga gränssnitt för användarna inom industriapplikationer. Och i övrigt så rullar det på så här. Jag rekommenderar vår hemsida, titta på den. Häng med på vad som händer och se till att ni får våra utskick. Torbjörn, några ord från dig. Ja, hej. Torbjörn Bengtsson kommer från, som Gunnar säger, Invest Stockholm. Och Invest Stockholm, för er som inte känner till det, en hel del av er har varit här tidigare, är en kombination av ett lokalt näringslivskontor för Stockholms stad. Vi är en del av... Längre upp? Okej. Okay. Vi är en del av Stockholms stad rent organisatoriskt. Så att en lokal näringslivsfunktion för Stockholms stad som driver ett antal projekt i utvalda branscher tillsammans med industrin. Men sen är vi också, och det är kanske det som är mer relevant i det här forumet, vi är en så kallad Inward Investment Agency för Stockholm-Mälardalen kan man säga. Gävle, Sandviken i norr, över Karlskoga, Örebro och ner till och med Linköping sen 1 januari. Och för den här regionen, som till exempel Eskilstuna som är lite i fokus idag, så jobbar vi nu ska få utländska investeringar dit. Och jag är ansvarig för IT Telecom, automation och datacenter. Så att det är de områdena jag kör, och det är därför jag och vi har engagerat oss i samarbetet med Automation Region. Och dagens tema från mitt perspektiv då, vi vill ju få utländska företag att investera här, och det kan de ju göra genom att investera i bolag, sourca in teknologi, de kan köpa bolag i vissa fall och de kan sätta upp egen verksamhet från scratch, och man gör ju alla de här sakerna. Och vi försöker då marknadsföra den här regionen som en hubb för utveckling inom många av de här områdena som har nämnts idag. Ja, tillverkningsteknologi, automation, robotik, ett område. Industriell IoT, och hur kan man göra det? Kan man på något sätt använda de här programmen och de här partnerserna som ett sätt att knyta ner de här stora internationella bolagen och få de svenska bolagen att internationalisera sig? Så att det ska bli jätteintressant att höra. Jag är här idag. En annan kollega som för en del av er skulle kunna vara intressant att connecta med är min kollega Jenny Backling. Hon är tyvärr inte i Stockholm idag, men hon arbetar med ett projekt som handlar om att återinvestering in i befintliga tillverkningsföretag, att jobba tillsammans med olika partners för att driva det och se till att det sker, att nya investeringar kommer hit, investeringar tas hem kanske från andra delar i världen, och att ja, projekt som är i fara eller
sajter som är i fara inte läggs ner. Så att det är ett projekt som vi arbetar med här sedan ungefär ett år tillbaks med ganska bra respons. Så är ni intresserade av det området så är det Jenny Bertling ni ska prata med. Jag är här efter så prata gärna. Vad bra, då vet ni lite mer om Torbjörn och om Invest Stockholm. Då ska vi be vår första talare, Micke, att komma här. Och medan vi riggar både honom med mikrofoner och annat och får igång hans presentation så får ni gärna fylla vår kaffekopp och inte minst kryssa i på namnlistan som ligger där nere så vi vet vilka som är här idag. Då, Micke, välkommen.